Ut. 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 Målning. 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 Gammal. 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 Socker. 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 Fotboll. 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 Skriva. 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 Brun. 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 Spela. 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 Sax. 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 Sur. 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 Ut. Ut. Målning. Målning. Gammal. Gammal. Socker. Socker. Fotboll. Fotboll. Skriva. Skriva. Brun. Brun. Spela. Spela. Sax. Sax. Sur. Sur. I. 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 Vatten. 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 Armbåge. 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 Hund. Hund. Hund.
Hund. Klocka. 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 Bröd. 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 Hitta. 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 Gul. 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 När. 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 Jobb. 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 I. I. Vatten. Vatten. Armbåge. Armbåge. Hund. Hund. Klocka. Klocka. Bröd. Bröd. Hitta. Hitta. Gul. Gul. När. När. Jobb. Jobb. Oroa. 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 Mun. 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 Vegetabiliska. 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 Dröm. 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 Mjölk. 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 Leva. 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 Hjälp. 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 Låg. Låg.
låg, låg, baseball, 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 blå, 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 oroa, oroa, mun, mun, vegetabiliska, vegetabiliska, dröm, dröm, mjölk, mjölk, leva, leva, hjälp, hjälp, låg, låg, baseball, baseball, blå, blå, lim, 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 farbror, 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 stövlar, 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 kanske, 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 inbjudan, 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 växa, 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 hoppa, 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 klassrum, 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 familj, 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 lätt, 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 lim, lim, farbror, farbror, stövlar,
Stövlar. Kanske. Kanske. Inbjudan. Inbjudan. Växa. Växa. Hoppa. Hoppa. Klassrum. Klassrum. Familj. Familj. Lätt. Lätt. Förstå. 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 Stark. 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 Axel. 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 Arbete. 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 Uppsättning. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Bära. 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 Godis. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Studerande. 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 Förstå. Förstå. Stark. Stark. Axel. Axel. Arbete. Arbete. Uppsättning. Uppsättning. Tycka om. Tycka om. Bära. Bära. Godis. Godis. Använda sig av. Använda sig av. Studerande. Studerande.
Tjock. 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 Gris. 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 Träffa. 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 Blåsa. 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 Runt. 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 Promenad. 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 Bra. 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 Potatis. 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 Dotter. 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 Salt. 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 Tjock. Tjock. Gris. Gris. Träffa. Träffa. Blåsa. Blåsa. Runt. Runt. Promenad. Promenad. Bra. Bra. Potatis. Potatis. Dotter. Dotter. Salt. Salt. Tand. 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 Elefant. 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 Tå. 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 Mat. Mat. Mat.
Mat. Kontrollera. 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 Läsa. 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 Vän. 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 Skratt. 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 Passera. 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 Får. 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 Tand. Tand. Elefant. Elefant. Tå. Tå. Mat. Mat. Kontrollera. Kontrollera. Läsa. Läsa. Vän. Vän. Skratt. Skratt. Passera. Passera. Får. Får. Behöver. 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 Punkt. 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 Skjorta. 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 Runda. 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 Börja. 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 Kläder. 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 Nu. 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 Fråga. Fråga.
Fråga. Fråga. Nacke. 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 Bakåt. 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 Behöver. Behöver. Punkt. Punkt. Skjorta. Skjorta. Runda. Runda. Börja. Börja. Kläder. Kläder. Nu. Nu. Fråga. Fråga. Nacke. Nacke. Bakåt. Bakåt. Linjal. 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 Tacka. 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 Måla. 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 Slips. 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 Igen. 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 Ben. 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 Fylla. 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 Räkna. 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 Springa. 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 Förlåt. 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 Linjal. Linjal. Tacka. Tacka. Måla.
Måla. Slips. Slips. Igen. Igen. Ben. Ben. Fylla. Fylla. Räkna. Räkna. Springa. Springa. Förlåt. Förlåt. Svag. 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 Stå. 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 Kärlek. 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 Fattig. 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 Bra. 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 Cykel. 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 Fröken. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Torr. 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 Svag. Svag. Stå. Stå. Kärlek. Kärlek. Fattig. Fattig. Bra. Bra. Cykel. Cykel. Fröken. Fröken. Tvärs över. Tvärs över. Lära sig. Lära sig. Torr. Torr.
Baka. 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 Ko. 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 Valp. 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 Tallrik. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Lycklig. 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 Tvätta. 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 Jacka. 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 Höger. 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 Baka. Baka. Gå. Gå. Valp. Valp. Tallrik. Tallrik. Hatt. Hatt. Ha kvar. Ha kvar. Lycklig. Lycklig. Tvätta. Tvätta. Jacka. Jacka. Höger. Höger. Rena. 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 Byta. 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 Lärare. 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 Kyckling. Kyckling. Kyckling.
Kyckling. Gråta. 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 Långsam. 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 Vår. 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 Dålig. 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 Ljuv. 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 Beröm. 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 Rena. Rena. Byta. Byta. Lärare. Lärare. Kyckling. Kyckling. Gråta. Gråta. Långsam. Långsam. Vår. Vår. Dålig. Dålig. Ljuv. Ljuv. Beröm. Beröm. Komma. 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 Steka. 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 Ung. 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 Fisk. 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 Döda. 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 Katt. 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 Öppna. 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 Näsa. Näsa.
Näsa. Näsa. Närvarande. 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 Ansikte. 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 Komma. Komma. Steka. Steka. Ung. Ung. Fisk. Fisk. Döda. Döda. Katt. Katt. Öppna. Öppna. Näsa. Näsa. Närvarande. Närvarande. Ansikte. Ansikte. Håll. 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 Sova. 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 Nötkött. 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 Hoppas. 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 Lång. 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 Caps. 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 Ursäkt. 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 Säker. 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 Prova. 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 Anka. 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 Håll. Håll. Sova. Sova. Nötkött.
Nötkött. Hoppas. Hoppas. Lång. Lång. Caps. Caps. Ursäkt. Ursäkt. Säker. Säker. Prova. Prova. Anka. Anka. Penna. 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 Av. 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 Sväng. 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 Svår. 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 Grön. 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 Öga. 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 Get. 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 Borsta. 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 Klocka. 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 Falla. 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 Penna. Penna. Av. Av. Sväng. Sväng. Svår. Svår. Grön. Grön. Öga. Öga. Get. Get. Borsta. Borsta. Klocka. Klocka. Falla. Falla.
Bok. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Blomma. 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 Sätta. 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 Skrika. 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 Aldrig. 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 Hungrig. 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 Ge. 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 Avsluta. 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 Se. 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 Bok. Bok. Skaffa sig. Skaffa sig. Blomma. Blomma. Sätta. Sätta. Skrika. Skrika. Aldrig. Aldrig. Hungrig. Hungrig. Ge. Ge. Avsluta. Avsluta. Se. Se. Skära. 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 Bröst. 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 Blåsigt. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp.
Koka upp. Trevlig. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ledsen. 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 Kniv. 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 Bakom. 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 Skära. Skära. Bröst. Bröst. Blåsigt. Blåsigt. Koka upp. Koka upp. Trevlig. Trevlig. Kolla på. Kolla på. Ha sönder. Ha sönder. Ledsen. Ledsen. Kniv. Kniv. Bakom. Bakom. Smörgås. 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 Billig. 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 Hög. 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 Orm. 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 Lära. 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 Gruta. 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 Tror. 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 Lilla. Lilla.
Lilla. Lilla. Känna. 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 Tryck. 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 Smörgås. Smörgås. Billig. Billig. Hög. Hög. Orm. Orm. Lära. Lära. Gryta. Gryta. Tror. Tror. Lilla. Lilla. Känna. Känna. Tryck. Tryck. Dun. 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 Mus. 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 Gå. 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 Brorsan. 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 Stor. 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 På. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Frånvarande. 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 Peppar. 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 Flytta. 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 Dun. Dun. Mus. Mus. Gå.
gå brorsan brorsan stor stor på ring upp ring upp frånvarande frånvarande peppar peppar flytta flytta låna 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 strumpor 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 mycket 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 moster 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 gaffel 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 frukost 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 farfar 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 grå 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 dryck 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 post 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 låna låna strumpor strumpor mycket mycket moster moster gaffel gaffel frukost frukost farfar farfar grå grå dryck dryck post post
Läkare. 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 Groda. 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 Resten. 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 Smutsig. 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 Efter. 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 Anlända. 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 Häst. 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 Dansa. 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 Varm. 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 Öra. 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 Läkare. Läkare. Groda. Groda. Resten. Resten. Smutsig. Smutsig. Efter. Efter. Anlända. Anlända. Häst. Häst. Dansa. Dansa. Varm. Varm. Öra. Öra. Fot. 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 Knä. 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 Byxor. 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 Kör. Kör. Kör.
Kör. Väder. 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 Räv. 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 Kropp. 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 Dyr. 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 Lejon. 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 Dö. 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 Fot. Fot. Knä. Knä. Byxor. Byxor. Kör. Kör. Väder. Väder. Räv. Räv. Kropp. Kropp. Dyr. Dyr. Lejon. Lejon. Dö. Dö. Svart. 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 Små. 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 Känsla. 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 Vilja. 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 Säga. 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 Sjuk. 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 Tumme. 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 Start. Start.
Start. Start. Betala. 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 Hacka. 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 Svart. Svart. Små. Små. Känsla. Känsla. Vilja. Vilja. Säga. Säga. Sjuk. Sjuk. Tumme. Tumme. Start. Start. Betala. Betala. Hacka. Hacka. Volleyboll. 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 Flyga. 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 Sälja. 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 Stänga. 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 Kock. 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 Ha. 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 Växla. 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 Besök. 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 Ringa. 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 Tala. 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 Volleyboll. Volleyboll. Flyga. Flyga. Sälja.
Sälja. Stänga. Stänga. Kock. Kock. Ha. Ha. Växla. Växla. Besök. Besök. Ringa. Ringa. Tala. Tala. Både. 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 Kall. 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 Söt. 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 Mor. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Middag. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Stol. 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 Värma. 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 Både. Både. Kall. Kall. Söt. Söt. Mor. Mor. Känna till. Känna till. Middag. Middag. Stanna kvar. Stanna kvar. Ha på sig. Ha på sig. Stol. Stol. Värma. Värma.
djur, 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 fånga, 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 fånga. Rör. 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 Färg. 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 Väska. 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 Leende. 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 Sluta. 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 Göra. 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 Skicka. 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 Ägg. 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 Djur. Djur. Fånga. Fånga. Rör. Rör. Färg. Färg. Väska. Väska. Leende. Leende. Sluta. Sluta. Göra. Göra. Skicka. Skicka. Ägg. Ägg. Följ. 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 Arg. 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 Sitta. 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 Häftigt. Häftigt. Häftigt.
Häftigt. Våt. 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 Arm. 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 Polis. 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 Kjol. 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 Sjuksköterska. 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 Lektion. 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 Följ. Följ. Arg. Arg. Sitta. Sitta. Häftigt. Häftigt. Våt. Våt. Arm. Arm. Polis. Polis. Kjol. Kjol. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Lektion. Lektion. Hård. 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 Tärningar. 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 Studie. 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 Dra. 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 Golv. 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 Dörr. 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 Myra. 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 Prata. Prata.
Prata. Prata. Skön. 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 Vänta. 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 Hård. Hård. Tärningar. Tärningar. Studie. Studie. Dra. Dra. Golv. Golv. Dörr. Dörr. Myra. Myra. Prata. Prata. Skön. Skön. Vänta. Vänta. Köpa. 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 Björn. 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 Ful. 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 Simma. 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 Lyssna. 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 Röd. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Kanin. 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 Äta. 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 Kök. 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 Köpa. Köpa. Björn. Björn. Ful.
Ful. Simma. Simma. Lyssna. Lyssna. Röd. Röd. Njut av. Njut av. Kanin. Kanin. Äta. Äta. Kök. Kök. Bära. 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 Ensam. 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 Hata. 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 Skrivbord. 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 Kort. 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 Tandläkare. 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 Tå. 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 Törstig. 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 Mage. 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 Mormor. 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 Bära. Bära. Ensam. Ensam. Hata. Hata. Skrivbord. Skrivbord. Kort. Kort. Tandläkare. Tandläkare. Tå. Tå. Törstig. Törstig. Mage. Mage. Mormor. Mormor.
Ris. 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 Tidigt. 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 Snabb. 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 Ner. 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 Sjunga. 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 Fläsk. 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 Tillbaka. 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 Rik. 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 Snabbt. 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 Anteckningsbok. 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 Ris. Ris. Tidigt. Tidigt. Snabb. Snabb. Ner. Ner. Sjunga. Sjunga. Fläsk. Fläsk. Tillbaka. Tillbaka. Rik. Rik. Snabbt. Snabbt. Anteckningsbok. Anteckningsbok.